Priset i en marknadsekonomi bestäms på basen av hur stor efterfrågan är och hur stort utbudet är. Här ses en enkel graf över hur jämviktspriset bildas. Jämviktspriset är den punkt där utbud och efterfrågan möts och den kan klassas som det perfekta priset eftersom både konsumenterna och producenterna är nöjda med priset. Grundtanken är att om det finns lite av en vara på marknaden så kommer priset att vara högt. Finns det mycket av en vara så kommer priset att sjunka. Och det är därför som konkurrensen är så oerhört viktig inom marknadsekonomin. Om det bara finns ett företag som producerar en vara kommer priset att vara högt. Men när många företag konkurrerar med varandra så kommer priset också att sjunka och konsumenterna blir definitivt nöjdare.